Martin Westblad, verksamhetsansvarig mountainsport och skiduthyrning. Jag tänkte berätta lite fort hur det går till när ni ska hyra skidor här på Idrefjäll. Man går fram till dörren, skannar en QR-kod, så hamnar man i en digital kö, väntar utanför och så får man ett pling i telefonen när det är dags att gå in. Hjärtligt välkomna!